Är Elvis verkligen kungen? Japp. Finns det inte några bättre artister än Elvis? Nej. Finns inte. Hur mycket skulle ni betala för att få se Elvis live nu? 100 000. Jag hade struntat i räkningarna i alla fall och Överens 100 000. ja, betala biljett. Det kan jag ju säga. Hej, jag heter Fredrik Strage och jag är samlare. Det här avsnittet av Saker och ting ska handla om kungen. Och då talar jag inte om Karl XVI Gustav eller om Michael Jackson, kungen av pop. Nej, jag talar förstås om The King, Elvis Presley. Även om han aldrig har varit en av mina absoluta favoritartister så fascineras jag av mytologin runt honom. Elvis förkroppsligar allt som är fantastiskt och fasansfullt med USA. Han är den amerikanska drömmen och hans inflytande märks fortfarande. Elvis is my daddy, som Lana Del Rey sjöng en gång. I år skulle Elvis ha fyllt 90 år om han inte hade stoppat i sig så mycket morfin, kodein och jordnötssmör att han dog när han var 42. I vintras så var jag på en skivbörs och frågade om de sålde mycket Elvis. Vi har hyllmeter med honom, sa expediten. Vi får in många samlingar och han är med i varenda en, men vi säljer nästan ingenting. Vi har bara en Elvis-samlare som kommer hit en gång i månaden. Redan för 10 år sedan så kom det rapporter om att värdet på Elvis memorabilia höll på att dala eftersom samlarna var på väg att dö ut. Men hur ser det ut nu? Är folk på väg att glömma The King? Eller kan Elvis-prylar fortfarande vara en god investering? Ta på dina finaste Blue Suede shoes och följ med mig till Sveriges enda Elvis-butik. Där ska vi träffa ett gäng fans och titta på deras raraste rariteter. Nu är jag i Älvängen, nordost om Göteborg, i Ale kommun, vars slogan är lätt att leva. Undrar om det är lätt att leva här i Älvängen. Undrar om det är lätt att driva en Elvis-butik här. Det gör Tyrone Hansson, som också är partiledare för det lokala partiet Framtid i Ale, som ska göra det ännu lättare att leva här i Älvängen. Men det är inte det jag ska prata med honom om. Vi ska prata om att samla på Elvis-prylar. Så nu ringer jag på i hans butik, Elvis-annexet. Wow! Ja, men det säger de flesta faktiskt, Fredrik. Men det här är en butik, men det är också din samling. Ja, men det här är en butik och en större del av min samling, ja. Och lite utställning då i form av lite autografer och lite annat så. Så det är lite någonting för alla här inne. Är allt till salu? Det mesta är till salu, det är det. Varje lördag är det öppet och det mesta säljs. Gör det inte ont i ditt samlarhjärta när du måste sälja Elvis-prylar som du hade kunnat samla på själv? Ja, nej, det är ingen fara. Alltså det här, en del är ju nytryck. Jag beställer från USA, från Graceland, det är samma leverantör som de har. Jag beställer skivor från England, så det är en hel del nytryck. Sen är det ju så att jättemånga har ju samlat på Elvis i jättemånga år och de behöver komplettera sin samling. Så man kommer hit, man hittar den tidningen som man har sökt i alla år eller den skivan som man har sökt i alla år. Så att det här är också ett sätt att liksom utöka sin samling så. Så gränsen är lite flytande mellan butikens utbud och din samling? Så är det. Så är det. Jag har haft mycket mer tidigare genom åren, men jag har ju också velat liksom, vad är det jag har saknat, vad är det jag vill samla på och sådär. Och det här har blivit en service. Nej, men det är en serviceyta för människor som liksom vill komplettera sin egen samling, förstå fenomenet Elvis. Så att, ja, det är lite flytande så. Ja. Hur upptäckte du Elvis Presley? Farsan spelade en singel 70-talet. Jag fick en första LP när jag var 6-7 år. Sen hittade jag hans ännu mer LP-skivor, singlar och tänkte att nej, men det här är något, vad är detta nu då? Och sen började man grotta ner sig i böcker, man träffade hans musiker, livvakter. Det blev ett intressant livsöde, men det var början, det var genom farsans samling. Och det blev lite av en boom för Elvis? Det blev ju det. Så här i efterhand så insåg man att skivbolaget fick ju slut på skivor. Man tryckte ju dygnet runt Elvis-skivor när han gick bort där. Och då blev det ju en jätteboom. Men jag försöker förstå fenomenet. Vad hände? 42 år gammal liksom och traskade vidare till en annan nivå. Då blev det mer att vad var det som hände? Varför blev just det här så jäkla bra med Elvis? Och varför så här många år efteråt står vi och pratar om honom? Så det finns fortfarande mycket att... Och varför gör vi det? Det är en skitsvår fråga.
Alltså man skulle kunna säga rösten och utseendet, men det är något mer komplext så. Det är något obegripligt runt Elvis som gör att man vill veta mer. Man vill veta vad var det som hände, varför blev just det så jäkla bra och varför står vi här nästan 50 år efter han dog och pratar om det. Och hur kom du på att du skulle öppna en butik? Ja, alltså hur kommer man på mycket I Älvängen? Ja, men hur kommer man på mycket dumt, Fredrik? Men det fanns ett intresse. Jag hade möjligheten till lokalen. Jag drev redan Svenska Elvis-klubben. Har haft hit några av Elvis kompisar i Ale. Så det kändes som att Älvängen, det får bli Sveriges Elvis-centra. Så. Vad säljer du mest av här i butiken? Det som går mest är nog de här nytrycken av skivor faktiskt. Det är lite mer udda konserter som man ger ut fortfarande. Som man hittar alltså fortfarande konserter som är outgivna. Det går en hel del. Sen är det porslinsfigurer, det är kortlekar, det är allt möjligt. När Elvis-filmen kom för 2 år sedan, den här med om Parker egentligen, hans manager. Baz Luhrmanns Ja, exakt. Då kom det in 17- och 18-åriga tjejer som frågade efter den här när Elvis står i boxningsringen med läder. Vad är det? Har du den på DVD eller? Så att då gick det mycket igång. Och vad är det? Det är hans comeback special? 1968 så klev han tillbaka och klädde sig i svart läder och körde på den här 68 tv-specialen som blev en jättesuccé då. För ungefär 10 år sedan så talades det mycket om att Elvis-fansen höll på att dö ut och att värdet på memorabilia sjönk kraftigt. Ser det fortfarande ut så? Det gör, alltså om man ska mäta just intresset utifrån begagnade skivor som säljs, så tror jag att man kan säga att det intresset är inte alls så stort. Och det tror jag har att göra med att han har sålt någonstans, nu gissar jag på 7, 8, 900 miljoner skivor. I Sverige tror jag att RCA sa att han har sålt ungefär 11 miljoner skivor, och det gör ju att många sitter på en ganska stor samling som är äldre. Det som ändå är böcker, tidningar går ganska rejält, och det är det här att man vill försöka förstå vad var det som hände. Vem var han? Vad stod han för? Det här med färgade 50-talet. Ja, man vill gärna förstå. Så att mäter man utifrån antal sålda begagnade LP, ja, si och så. Mäter man utifrån de som kommer hit på lördagarna och vill veta mer och är yngre och yngre, så finns det ett annat sorts intresse så. Och jag undrar om den här nya generationen köper en LP-skiva för att markera sitt gillande. Jag tror att man går ut på det som vi gör nu kanske. Man lyssnar en stund på det, man köper hem en låt eller så, Spotify eller vad det kan vara. Du verkar ständigt fråga dig varför Elvis blev så stor, som om det var lite av ett mysterium. Ja. Var det inte självklart att de hittade en jättesnygg vit person som kunde sjunga som om han var svart? Jo, men etablissemanget i USA på den tiden sa att men den här flugan är ju borta snart. Och Elvis är också snart borta. Men ändå så lever det kvar. Det är liksom 600 000 personer fortfarande som besöker hans hus i USA. Alltså jag gillar det där att försöka förstå varför sticker det ut så mycket. Det där. Jag tror att det som är oförklarligt, det tror jag är väldigt svårt att sätta fingret på. Liksom. Vad var det som hände? Det är lätt att säga att det var rösten och utseendet och rätt tid, men det har levt kvar så jäkla länge, och fortfarande så kommer det in liksom 15-16-åringar som inte haft en aning såklart. De har inte ens varit med på den tiden. Men de är ändå nyfikna på vad är det här? Det är, ja. Kanske behövs det paradoxer och mysterier för att någonting ska leva vidare. Jag har alltid fascinerats av hur Elvis var så lydig. Han lydde sina föräldrar, han lydde Sam Phillips på Sun Records, han lydde militären, han lydde sin manager, Colonel Parker. Att en sån person sen stämplas som en rebell, att det var den här som alltid gick sin egen väg, men i själva verket var någon som kanske aldrig ens fick chansen att göra exakt vad han ville. Han själv var ju ganska frågande till den här rebellstämpeln så. Han var ju mönsterelev i skolan, han tog extra lektioner i skolan. Han tog illa vid sig när man skrev att han förfasade den amerikanska ungdomen. De slog sönder hans skivor mot en predikstol. Det gillade ju inte han egentligen. Men det är ju ganska intressant det, för han var ju i sig ganska blyg från början, och andra visste nog bättre om hans eget bästa då. Men det finns några få exempel, och det var ju kanske då som vi snackade om förut, 68-comebacken, där han gick emot sin manager, etablissemanget, och sa nej, men nu gör vi det här. Det blir ingen julshow som hans manager tyckte hade varit käckt, utan det blir en pånyttfödelse av Elvis där. Så att de få gångerna som han liksom sa att nej, nu kör jag det här själv, det blir jävligt bra. Men han fogade sig lätt i omgivningen och
Det var nog andra som visste bättre, ja. Och det var nog till en stor nackdel. Jag är övertygad om att det dyraste som associeras med Elvis Presley är instrument respektive outfits, alltså dräkter som han hade på sig. Han utvecklades ju oerhört och han gick ner sig och så vidare. Men ju mer unikt ett föremål var, desto mer kostar det på auktion. Och i framförallt USA då så har man specialauktioner för saker som är associerade med artister. Och Elvis memorabilia har ju varenda rock'n'roll-restaurang i hela världen velat ha på väggarna inramat med äkthetsintyg, så att det har funnits underlag för att betala väldigt mycket pengar. Många miljoner, tiotals miljoner ibland för ett plagg eller någon gitarr som man har kunnat härleda till Elvis. Jag läste en artikel om Elvis där någon hävdade att det som tog kål på honom, det var inte jordnötssmörsmackorna, det var inte drogerna, det var Hollywood. Alla filmer. Ja, det där är ganska intressant. Hur hade det sett ut om Elvis inte hade ryckt in i lumpen 58? Utan fortsatt, hade han bränt ut sig tidigare, hade han hittat en annan nisch. Han kom tillbaka efter lumpen och gjorde inga fler egentligen framträdanden, utan Hollywood sög upp han med 3-4 filmer per år. Någonstans där tror jag hans artistiska ådra släcktes på något sätt. Han trycktes ner, det blev inte roligt. Han skulle slå någon på käften, sjunga några låtar. Tjejerna sprang runt honom, men det var ju ingen utmaning så om man hette Elvis naturligtvis. Finns det några filmer som är bra? Första 2-3 filmerna och någon enstaka 60-talsfilm är ju rätt bra ändå, men... Viva Las Vegas är den med Anne Margaret. Den är väl okej? Den är helt okej. Ja. Den är helt okej. Och det finns ju en annan koppling såklart med en påstådd romans som Priscilla brukar kommentera enbart just den. Hon brukar säga att jo, men det fanns väl kvinnor såklart, och så fanns det den där svenskan också. Så brukar de liksom uttrycka sig. Har du träffat Priscilla? I våras i Tyskland, i Bad Neuheim, så hade hon en talkshow där nere och jag var nedbjuden för att visa lite Elvis-grejer och Svenska Elvis-klubben och så. Fick ett snack med henne innan och ja. Vad pratade ni om? Vi pratade, jag tackade henne egentligen för att hon hade lagt ner så mycket tid på att rädda Graceland 1982. För från 77 där så visste ingen egentligen vad ska man göra med hela egendomen. Skulderna hopade sig, det skulle betalas. Hon klev in och insåg att hon måste ju rädda på något sätt dotterns Lisa-Maries arv. Så hon klev in där och tog flera juridiska strider och var den som bidrog till att Graceland egentligen öppnades 82 för allmänheten. Det sa jag till henne. Att det är snyggt. Det är liksom, det har man sett. Och du har själv varit på Graceland? Jag var där 5 år sedan nu. Vi åkte dit i oktober och den här guiden som mötte upp, han säger det att men nu är det perfekt tid att besöka Graceland. För nu går det bara igenom 700-800 pers om dagen här. Så då slog det mig igen att det är ju helt galet fräckt det här. Hur det är liksom en lågsäsong säger de då med nästan 1000 pers om dagen. Så men det var speciellt. Bilar, kläder, utställningar, huset i sig är ju så gott som orört från den dagen han lämnade. Det är ju kulissen från Sun-studion där, Sun Recording Service, där allting startade egentligen. Men det var inte bara Elvis. Där hade vi ju Johnny Cash, Roy Orbison, Jerry Lewis, Carl Perkins. The Million Dollar Quartet. De samlades i december 56 och den hette sen The Million Dollar Quartet. Det var egentligen bara Elvis som var miljonär vid den tidpunkten. Men du köper och säljer Elvis-prylar. Hur är vinstmarginalen på det? Men knappt någonting. Det här är en dröm, Fredrik. Det är ju en hobby såklart. Och sen när man sitter här på lördagarna och pratar med folk som vill visa upp lite stenkakor, bilder från USA. Några har sett Elvis. Man frågar, vill du ha några skivor? Och sen kommer in några andra som frågar, har du just den skivan? Då kanske man kan byta och ge bort någonting. Vinstmarginalen i sig, det används ju till att köpa in mer material bara så att man kan bredda själva utbudet här. 25 kronor för en Elvis-tändare? Ja, precis. Nej, men det är väl alltså en sån här butik har ganska låg hyra. Det är gott om folk som ändå kommer hit. Man är rädd om butiken. Man tycker det här är ett nav i Elvis-Sverige. Då finns det ingen anledning till att ta ut överpriser på saker, utan här ska man kunna komplettera samlingen och köpa något nytt som man är intresserad av till ett okej pris. Så. Det är ganska viktigt.
De som påstår att Elvis fortfarande lever. Nej, men det blev Vad tror ju... du om det? Det De blev konspirationsteorierna. Ja, jag vet. Men det blev ju... Nu är vi tillbaka på det här med vad hände egentligen? Hur kan det bli så med någon som är så stor och så odödlig egentligen? Det blev ju ett kommersiellt påhitt såklart att han skulle ha överlevt där. De som jag har pratat med, kompisar och livvakter och vänner, bland annat den här Joe Esposito som var turnéledare under Elvis 70-tal. Han liksom ställde sig bara frågade, hade ni sett tyvärr hur han såg ut den dagen, så hade man ju insett att det är kört. Han var på plats där i Graceland den dagen. Så att det är kommersiellt påhitt och jag tänker att det får det väl vara. Flera stora legender och artister råkar ut för samma sak. Det blir ett ifrågasättande. Hur kan det vara så här? Det är inte möjligt sådär. Så kommersiellt påhitt. Sen kanske det är tragedin i sig att han levde så ohälsosamt och blev så tjock och ändå kunde blixtra till. Ja. Som den här scenen som de återskapat i Baz Luhrmanns film när han sjunger Unchained Melody och plötsligt så hittar han tillbaka till kraften som han en gång hade. Ja, men det är precis det. Det där är 6 veckor före hans död och det är magiskt tillfälle. Det är ju helt galet att man kan prestera ändå utifrån hur man var. Människan Elvis var ju slut då. Idolen Elvis, det var fullsatt som vanligt. Så 2 konstiga saker som liksom så. Vilka prylar är mest eftertraktade bland Elvis-samlare? Om man tar det där lite mer ytliga skivor och så är det de här nytrycken som heter Follow That Dream. Trycks i ganska få exemplar, men är ganska omtyckta. Det är mycket ovanliga tagningar och sådär. De är eftertraktade. Så nytrycken är... De går åt jättemycket. Ja. Sen är det tidiga saker där det är en del samlar på till och med stenkakor och tidiga singlar och så. Det är för att komplettera samlingar. Det är lite olika utifrån generationer så vad man väljer och vill kolla på. Och du är redaktör för den svenska Elvis-tidningen? Jag är ansvarig utgivare för den. Det är våran Göran Berglund som är chefredaktör för den. Kommer ut 4 gånger per år och cirka 300 per köper just tidningen, men ett antal tusen som följer oss. Så att, det är jättekul att ge ut en papperstidning som man har trott i många år att nu är det kört med papperstidningar, men det är speciellt. Jag pratade med Thomas Andersson Wien, den svenska artisten, som berättade att han var helt besatt av Elvis när han var liten. Och när han var i tonåren så fick han se en konsert med Per-Erik Hallin, svensk pianist som spelade med Elvis. Ja. Och Thomas Andersson Wien frågar Per-Erik Hallin, men hur var Elvis? Och Per-Erik Hallin, han tänker lite, så säger han, Elvis var en väldigt ensam människa. Det tror jag med. Det tror jag också. 20-25 stycken ja-sägare runt sig som levde på honom, och jag tror han hade svårt att reda ut vem som var en riktig kompis bland dem faktiskt. Då är man ganska ensam. Ja. Vad är det dyraste här i butiken? Dyraste är säkert någon Elvis-autograf där borta. Det finns lite jättetidiga skivor från Sun-studion, så det är väl de egentligen sådär. Men Kan vi kolla det på är väl lite mer utställningsobjekt så. Det är svårt att se, men där nere på den singeln är ju Elvis autograf där. Autograf från 1959. Ja, precis. Men den är inte till salu? Nej, det här blir lite mer utställningssaker här. Här är lite Priscilla-autografen när jag träffar henne. Där stod Priscilla Presley, Great Memories. Då pratade vi lite om den showen hon var med på när han gjorde comeback i Las Vegas. Och då skriver hon då sitt namn och sen Great Memories. Vi pratade om priserna och hennes upplevelse av Elvis comeback där. Hur fick du tag på den här menyn? Den fick jag tag på i USA genom en gemensam bara kompis till folk som hade lite koll på att det finns en till salu och sådär. Men då, när jag berättade att den ska stå i en Elvis-butik och det är liksom lite kika på den, inte sälja vidare och sådär. Då blev det bra pris och sen så skrev då Priscilla på den. Det finns också en underskrift med Jerry Schiff upp till höger på den. Elvis basist som också har skrivit autograf. Kul att ha. Vad är det mesta du själv har lagt på en Elvis-pryl? Oj, vad kan jag ha lagt på det? Det är nog en 20 000 kanske på ett bräde, ja. Och vad var det för någonting? Det var en autograf med Elvis från 1968 på en LP-skiva. Vad är det här? Det är till Elvis Forum och de svenska fansen. All the best, Priscilla Presley. Den skrev hon i Tyskland i våras då.
Som en hälsning till Elvis Forum, vår svenska klubb. Och passande nog en bild av Elvis i Tyskland. Exakt. Så där stod hon och hängde på den väggen, Priscilla själv i våras, ut efter den väggen och mindes säkert ett och annat där hon träffade Elvis i just den stan. Du har ju massa Elvis-grejer här. Finns det någon sak du fortfarande är på jakt efter? Nej, faktiskt inte. Jag tror inte det. Din samling är komplett? Nej, den är inte det, men jag brinner nog mer för att förse andra liksom med det man är ute efter och så, med de kontakterna jag har med andra länder. Så det är ingenting jag jagar just nu i alla fall, det är det inte. Går det att betrakta Elvis memorabilia som en investering? Inte alltihop, nej. Utan det måste man nog fundera över när man investerar i sådana saker. Gamla filmaffischer, de tidiga skivorna från Sandstudion, absolut, de kommer alltid ha ett jättevärde och det ökar. Jag har sett några stycken som dyker upp ibland och det värdet det stiger. Men tror man att man ska investera i en LP-skiva från 70-talet och tänka sig att det är en investering, då får man tänka om lite. Jävligt fräckt. Jag har fått jättemycket frågor om att sälja den, men nej. Vad har folk erbjudit dig? 15 ungefär. Men den men blickfång är man kul med. Ja. Så att nej, den får hänga där. Oj, vilka kommer nu? Ja, men kan det vara någon som är likasinnad, tror du? Är det andra Elvis-fans som kommer hit? Hej på er! Hej på. Hej. Trevligt, välkomna. Tack så mycket. Hallå till någon. Elvis lever, ser vi. Ja. Ni är Elvis-fans allihop? Ja, sjukliga Elvis-fans. Sjukliga? Hur vet man att man är ett sjukligt Elvis-fan? Det är, hur förklarar jag det? Elvis är, jag är som jag säger ateist, jag har ingen religiös tro. Vad heter det? Elvis är min tro. Mår jag dåligt så sätter jag på en Elvis-skiva. Ja. Det är ett fantastiskt intresse man har med Elvis, att man har det här i sidan av sitt andra normala liv. Så det är väldigt trevligt. Och så är det väldigt trevligt att träffa varandra också, som vi gör ibland. Ja, det är ju det som är sociala och erfarenheter. Jag skulle ha sagt till Ron också, nej, nu måste jag lägga av liksom. Men så hittade jag lite grejer här för ett tag sedan, så jag var ju tvungen att inha dem. Sådär, men slår jag ner nu, gott folk, tänker jag. Det är serietidningar med Elvis. Du har tagit med dig serietidningar med Elvis? Ja. Oj. Det speglar väl hans liv i stort sett liksom, va? Nu ligger de inte i ordning här, men det går ifrån, nu ska vi se här, där är 2:an, där är 3:an och så 1:an, det startar ju där då. Sen går det upp till i stort sett till han gick bort liksom. Men nu har du hela serien, du behöver inte köpa ännu fler. De säger att det bara, de gav ut dem här till hans 90-års firande som var för ett tag sedan, va? Och det är Bradford Exchange. Och de påstår att det är, och jag har sagt till dem det, att skulle det bli fler så måste de kontakta mig liksom. Hur stor Elvis-samling har du? Jag har en 4-rummare. Och jag får inte plats med mer på väggarna. Vad heter det? Och allting, jag menar de här FTD-skivorna, de står i en hylla. De skulle jag vilja ha upp. Skivorna har jag väl en 450 LP-skivor. De skulle också vilja kunna sätta upp, men det finns inte plats längre. Toaletterna, men jag får inte för min sambo sätta något där. Vad har du tagit med dig i din kappsäck där? Jag har en kille som är kanske inte bekant. Det är Elvis kusin. Elvis kusin? Ja, Jerry Presley. Jag träffade han 2009. Han var på en konsert. Jo, när jag vaknar varje morgon efter frukosten, jag och Marianne, så går vi in i Elvis-rummet och säger god morgon Mr Presley och Mr Presley 2. Han sitter ju på väggen också. Mary, hur upptäckte du Elvis? Alltså jag gillade Elvis när jag var 15 år ungefär. Då hade jag ju massa planscher stått på väggarna. Och så sen nu när jag var väl kanske 3 år sedan eller något då, när jag kom hit första gången. Och såg den här Elvis-annexet här. Och det var då jag blev väldigt Elvis-älskare. Så nu vill jag bara köpa allt.
hela tiden. Och min man, han är inte så glad när jag kommer hem med en massa saker. Känner du igen? Jag vill bara köpa mer och mer hela tiden. Liksom. Man vill ha allting med Elvis. Hur mycket pengar har ni lagt på era Elvis-samlingar? Oj då. Det vill nog inte vara min sambo veta i alla fall. Nej. Ja, det är en balansgång det där. Man får ju ta lite ansvar också givetvis. Och vad sitter du med där borta? Ja, men jag har med mig ett par trevliga saker. En sak som jag har här som jag är väldigt, väldigt glad över. Det är Elvis andra LP-skiva. Som han faktiskt själv har signerat. Och det är lite roligt, därför först gick bläckpennan, funkar inte bläckpennan, så jag har 2 autografer, en utan bläck och en med bläck. Och detta är också då ett äktintyg från den här autografen. Och det var ju 22 november 1956. Också intressant att veta att det är dagen efter Elvis första film, Love Me Tender, som har premiär. Så att detta är dagen efter som han har 2 konserter i Toledo i Ohio, USA. Vad fick du göra för den skivan? Ja, det får jag väl inte tala om. Men den, Jo, det får du. Den har jag köpt för 25 000 kronor. Och den är nog värderad till mer belopp nu. Just att det finns ett äkthetsintyg och även bild. Inte precis med skivan, men det finns en bild med Elvis och pennan när han signerar just skivor mellan de här 2 konserterna i Toledo, Ohio. Men just att det finns ett äkthetsintyg och att jag köpt den, ska vi säga, tillsammans med Tyrone också på vår Elvis-festival som vi har varje år. Och den här har jag även köpt då från världens största Elvis-samlare, Andrew Schröder från Tyskland. Finns det något genomgående budskap i Elvis konst, i hans musik? Han spelar ju inte in låtar, det gör han ju inte, men han ändrar ju låtarna på ett väldigt fascinerande sätt. Så den inlevelse han sjunger till exempel My Way som du nämnde, Bert, det tycker jag är helt fantastiskt. Han kunde forma strupen, det är väldigt unikt. Olika bas och mjukt. Och... Så, när jag ser Elvis, han ville göra sina fans nöjda. Och på sätt och vis så dog han på toppen, tycker jag. Så tycker jag det är liksom, va? Jag har en så kallad bibel, säger man. Det är en andlig bok som jag har faktiskt med mig här också. Som Elvis skrev i personligen då, sista sommaren 1977. Vi säger bibeln, men det är egentligen inte bibel, utan detta är då en andlig bok som heter The Way Out. En ganska destruktivt tema. Elvis var ju väldigt intresserad av just andliga böcker och var ju ganska sökande i sig själv sista åren. The Way Out speglar då på hur man ska komma ifrån lite onda tankar, destruktivt tänkande. Och där är en författare som heter Joseph Benner som levde på slutet av 1800-talet, början av 1900-talet. Och här har då Elvis skrivit och noterat. Och man ser att det är en ganska så slarvig handstil han har här. Han skriver till exempel att less than 1% of the population on earth has any knowledge of true spiritual wisdom. Alltså han beklagar sig nästan att det inte är mer än en person som är intresserad av andlighet. Esoteric knowledge, esoterisk kunskap. Det är ett ord som man inte brukar använda inom kyrkan, utan precis. Det handlar mer om ockultism och grejer faktiskt. Ja. Hej, mitt namn är Oliver och jag är 16 år från Skövde. Och jag har lyssnat på Elvis i typ hela mitt liv och har samlat mer än 150 skivor typ. Oj, vem kommer nu? Det är... Nej men välkommen Oliver! Jag öppnar min stol till en sån fin herre. Så mycket. Trevligt. Hej Oliver! Hej! Du är Elvis-fan. Yes. Hur blev du det? Nej, jag blev det på grund av att min farfar spelade Elvis med mig första gången typ 9 år sedan kanske. Och började då i skolan lyssna på honom mer. Och blev då mer intresserad av honom och ja, det fortsatte intresset till att köpa skivor som jag har här i och den här bland annat. Vad är det för skiva? Det är en skiva med Elvis Today med hans sessions, tagningar från hans kommande album som heter Today då. Och det här var en gåva från FTD som släpptes för 10 år sedan kanske. Som de här just kostar väldigt mycket idag och väldigt svåra att få tag på. Vad kostar de? Ja, allt från 8 till 12 000 skulle jag nog säga.
Vad gör Elvis så speciell? Ja, det är väl hans uttryckning med att hans stil och allt bland annat. Till exempel rösten och ja. Är det många i din skola som tycker om Elvis? Nej, det är nästan bara varit jag. Vad säger dina kompisar att du gillar Elvis? Jag säger att det är väldigt häftigt att det är inte så många som gör det idag. Jag har bland annat lite liveskivor som jag gillar att samla på, som den här till exempel, så släpptes för typ ett år sedan av hans första turné. Som bland annat har kan se här, det är 7 konserter totalt från hans första turné i februari 77. Men du samlar mest på skivor? Yes, precis. Hur många har du ungefär? CD-skivor har jag typ 45 stycken tror jag. LP-skivor över 100 skulle jag säga. Det här är mina absoluta favoriter, det är första pressar. Elvis. Bing Uncle Love som gjordes 56. Har vi det med hunden på RCA. USA, första press. Sen de är lite slitna, men sen här igen med Too Much. Och vad kostar såna här första pressinglar? Oj, det är 300 spänn max skulle jag säga. De är inte jättedyra, men fortfarande dyrare än vanliga singlar. Och när värdet ökar rätt kvickt då, i och med att det är 4-5 tusen kanske i snitt som är utgåvan så per skiva, och då blir det rätt dyrt till slut. De sjunker inte i värde kan jag säga i alla fall. Så nypressade liveskivor är ganska smart investering då, om någon vill ge sig in i Elvis memorabilia. Precis. Investeringarna. Hur mycket skulle ni betala för att få se Elvis live nu? Oj. Det går inte. Det. 100 000. Jag hade struntat i räkningarna i alla fall. Och 100 000. Ja, betala biljett. Det kan jag ju säga. Är Elvis verkligen kungen? Japp. Finns det inte några bättre artister än Elvis? Nej. Finns inte. Ja, jag resonerar inte så. Elvis är kungen. Men visst finns det artister som... Det finns ju många artister som är... Men det går inte upp till honom. Han hade sin personliga stil på scen. Och den finns ingen som kan ta efter liksom, va? Det är lätt att leva i Älvängen. Det är i alla fall lätt att bli Elvis-fan här och vilja köpa en massa Elvis-prylar. Får se om jag ska köpa några av de här nypressade live-cederna. De verkar ge en ganska snabb avkastning för de är limiterade och stiger snabbt i värde. Missa inte nästa Saker och ting. Jag träffar en ny samlare och hittar fler sätt att investera i popkultur.